jobbat med kaffekronan. Hej mamma! Och det har varit ett spännande, spännande arbete. Lite motgångar och lite medgångar. Absolut. Så det är med stor spänning som vi vill släppa in er här idag. Till vårt alldeles egna café här i Lönsboda. Lönsbodas café. Och den är till för er som bor i Lönsboda och som besöker Lönsboda. Och som åker igenom Lönsboda. Ni är alla varmt välkomna. Men först vill jag säga ett varmt tack till alla som har varit med. Och sen vill jag tacka min svenska Anna, som jag också har fått en äran att jobba med för att få kapitonen att se ut som det gör idag. Och så vill jag också tacka alla arbetare som har arbetat med detta, men också alla frivilliga arbetare. Ingen nämnd och ingen glömmer, ni har varit fantastiska, ni som har hjälpt till. Is on